oss efter Elfsborg Sirius. Köra en liten match genomgång, Henrik. Ja, vi är väldigt, väldigt nöjda med att komma härifrån med en poäng. Jag brukar hylla Thelins gäng, kanske inte lika mycket i sådana, de bara sparkar ner oss. Men jag gillar ju han som tränare, och jag sa förra året, typ exakt den här tiden när jag var här med Kalmar, att Elfsborg är liksom en slumrande jätte, och det visade man på våren, och senaste tiden har man varit jävligt bra. Och började den här matchen klart bättre än vad vi gör. Vi är ju där vi är. Vi vet att vi tabellmässigt behöver vinna matcher. Samtidigt så är det ju ingen överraskning utifrån förhandstipsen, och att vi är också i den positionen. Men det är klart att spelarna går in till matchen med en viss tveksamhet, och vi är inte så beslutsamma i situationer, vilket målet är ett typexempel på, där vi är tillräckligt många i situationer, men Elfsborg kan lura ut oss och upp oss, och sen också vara först på de bollarna som, eller på bollen som man sätter in. Men sen vet jag inte, man brukar väl klyschigt säga att mål förändrar matcher, matchbilder, och så blev det. Vi släpper lite på handbromsen som vi har en tendens att ha i inledningen av matcher, och så blir väl Elfsborg lite försiktiga, för vi får fler längre sekvenser inne på deras planhalva från att inte haft någonting egentligen. Och det har vi med oss in i pausen, så att vi lyckas vända en matchbild, om inte till någon sprakande historia liksom, men där vi ändå är nöjda med hur vi fightas och hur vi jobbar som ett lag och kan få med oss en poäng. Sen om du räknar målchans, tycker jag att Elfsborg är vassare och så fall borde vunnit. Men var skönt för oss att inte behöva spela sprakande anfallsspel för att få med oss en poäng. Inte för att vi har spelat så jävla sprakande anfallsspel på slutet, men ändå. Ja. Tack så mycket, Henrik. Jimmy? Jag tycker det var en bra beskrivning av matchen. Vi känner på hemmaplan att efter de här matcherna är ganska tätt nu, mycket resande, att vi ville gå ut och gå all in första halvlek. Jag tycker vi får ganska bra grepp på Sirius. Jag kör fast lite i våra beslut när vi närmast deras bakstånd ligger ganska lågt, men vi ville komma snabbare till avslut eller inlägg eller distansskott, men där tvekar vi lite och gör att vi, det är inte den tajmingen i boxen, utan vi gör en skott fint och då löper redan gott, och så tajmar vi lite fel och det blir inte lika mycket tryck i de chanserna eller de situationerna runt boxen. Sen mycket riktigt så säger du att justera nog lite i halvlek också. De justerar backlinjen och ytorna bättre mellan våra lagdelar, och det tar lite för lång tid innan vi kommer rätta. Det är svårt att nå alla spelarna under match. Sen i slutet av andra halvlek när vi ändrar tillbaka till 4-3 så får vi lite mera grepp på dem, och det känns som båda lagen är lite inte tröttköra kanske, men det blir inte det tempot för något av lagen att forcera i slutet av matchen, om det vad det beror på, om det kan vara, inte gå in på det, men det känns så att det finns inte riktigt kraft för något av lagen egentligen att avgöra matchen i slutet, utan det blir en ganska, det är några halvchanser, några inspel som uppstår, men spelarna gav allt, vilket vi ville göra första halvlek, och vi har chansen till att kanske få en något mer mål där. Samtidigt så kommer jag ihåg att Sirius, när de väl kommer upp och belastar boxen, så är de farliga. De har något mål bortdömt och några situationer till som uppstår när det kommer inlägg och andra bollspel, där de är jättebra. Men jag, utifrån det vi ville göra, så går spelarna allt, sen tog vi slut lite för snabbt idag. Men Sirius höjde sitt spel som gör att det jämnar ut sig. Tack så mycket, Jimmy. Har vi lite frågor till Jimmy och Henrik? Ni kom ju ut väldigt passivt, känns det som, väldigt fokuserade på att inte göra några misstag. Hur medvetet var det att liksom ligga så lågt, och hur mycket blev det så liksom? Alltså vi möttes ju på Studan i, var det, april, maj någon gång. Och då blev vi ju totalt sönderkontrade. Vi ville inte göra om det misstaget, och Elfsborg är vassa i djupled. Jag tycker att de löper med många spelare, med olika spelare, så att det är svårt att försvara sig mot, och ja, det
var utifrån Elfsborgs styrka som vi valde det. Sen har Petter Hansson kommit in i staben och Petter är ju gnet fotbollstränare, så att vi... Nej, men vi valde utifrån Elfsborg. Det får inte bli någon rubrik än. Petter är fantastisk. Ni gjorde ju lite korrigeringar också efter målen med Adam och Sam och Mohammed. Hur var tanken inför matchen på de tre? Varför gjorde ni liksom, skiftade ni positioner där efter målen? Ja, men vi ville ha Sam centralt först. Vi tänkte att han skulle kunna jobba därifrån och komma rätt i sitt försvarsspel också. Men det blev inte så bra. Och så fick vi in Mo som är skicklig på att få de andra att bli bättre. Och det blev, vi funkade bättre som lag med han där. Sam kom också då, kunde komma med till sin rätt när han hamnade på en inre korridor med. Va? Så att det var det. Men vi rent logiskt så borde Sam kunna hota ännu mer från den centrala ytan, men det blev inte så. Och två som stack ut var gärna CG och Lukas. Vad säger du om deras insatser idag? Ja, men jäkligt roligt att se. Det man behöver få ta poäng mot Elfsborg borta, att Lukas var målvakt bra. Och sen CG, han gnuggar på där inne. Och han ser trött ut från minut ett, men det lurar ju motståndare också. Va? Så att... Han hade ju en botten för offside och det var offside, va? men han gav sig inte. Så att, han är ju lika bra på skallen som Petter Hansson nästan, så det är skönt. Hur viktig är den här poängen då, att ni bröt den här tråkiga sviten och ändå gör en insats här just eftersom det kommer ett uppehåll och sen en viktig match igen? Hur viktigt var det att få med sig det här in i uppehåll? Ja, men hade vi inte vunnit så hade det suttit sagt att det inte, eller vunnit, va? Fan, vi vann ju inte, men hade vi inte tagit poäng så hade det suttit och ljugit ändå och sagt att det spelar ingen roll, va? Men det är klart att vi får med oss något konkret från den här matchen. Så att, det är någonting som vi tar med oss, och just att vi gjorde ut från ett bra lagjobb som man tycker det alltid borde vara. Men det finns så många saker som stör och så blir det att någon börjar jobba för sig själv. Men vi lyckades, och där var Petter viktig i det. Han var duktig på att liksom få spelarna att fokusera på rätt saker. Hur betydelsefullt är det att Petter Hansson har kommit in? Ja, men det är jäkla go till gruppen och till mig och Mesa. Annars är det ju Ola, jag och Mesa, och då får vi hjälp och stöttning, och han är ju en av de bästa försvarsspelarna de senaste 15-20 åren liksom. Så att han kan ju det här med hur man ska försvara, och han ser saker som vi andra missar. Men det är en framgång att det är ett mål bakåt bara mot de här 4-4-4. Ja, med tanke på hur det har sett ut så var det en framgång då. Simon Strands varning, ytterligare ett gult kort onödigt, ni leder en liga som ni helst inte vill leda. Ja, nej, men det är sådana situationer, händer varje match och alla blir inte varnade. Sen blir det lite fokus, men kanske sen självklart så inte göra sådana grejer när vi vet om vad fokus ligger på. Så att det får inte hända, vi har inte råd med sådana saker. Hur kommer det sig att ni är så långt före alla andra i varningsliga? Nej, det är inget jag kommenterar nu. Frågor. Simon Olsson gick ut rätt tidigt, var det rent taktiskt eller var det något annat som var? Ja, vi tycker inte fick den rätt position på planen på han idag. Att vi kom inte, fick inte med han i spelet som vi ville, och då valde vi en ändring där. Så blir det ibland. Rydströms beskrivning, slumrande jätte, tar du det? Ja, det låter bra. Du frågar? Då säger vi tack där. Tack så mycket. Tack. Jag sitter med Stefan Ishizaki här efter matchen mot Sirius 1-1 på Borås Arena. Vad säger du? Ja, nej, vi vill ju självklart ha ett bättre resultat med oss. Och om man ser till hur spelet ser ut så borde vi ju tagit 3 poäng då. Vi tappade lite fokus i slutet på första och lite i början på andra. Och det straffade sig, det gjorde så att de kunde komma upp i banan och slå lite inlägg och få några farliga chanser. Och lyckas göra mål på en av dem också. Men sen förutom det så kändes det som att vi hade väldigt bra kontroll på dem. Vi kommer till lägen hela tiden egentligen, och vi lyckas inte sätta det i tvåan. Hade vi gjort det så känns det som att spiken i kistan hade varit där. Så att,
En fantastisk start var det ju. Vi satte ju rejäl press på dem och fick en mängd med lägen i början. Vad sa ni innan matchen? Nej, vi sa det att vi går ut och vi pressar dem högt. Och vi vet ju att en av deras utvägar är alltid att slå den här långbollen på Filip Haglund och försöka få fast den därifrån och börja anfalla. Så vi sa det att om vi kan få dem att slå bollarna utanför sitt eget straffområde, då står han och tar ner dem på halva plan eller skarvar dem på halva plan och där blir det inte farligt. Men låter vi dem komma för nära vår planhalva och slå långbollar så är helt plötsligt bollarna precis utanför våran box och då kan det bli situationer. Så att jag tyckte att vi gjorde det väldigt bra, men tyvärr jobbade värmen lite emot oss idag. Det blev tufft att klara att hålla den höga pressen hela tiden, så att stundtals var vi tvungna att droppa av och jag tycker ändå vi löser honom bra. Sivert droppar ner och gör det väldigt svårt för honom och när bollen gick långt så var både Alejandro och Stian där och nickade bort många också. Du kom in i andra halvlek, då stod det 1-1. Vad fick du för direktiv? Nej, att vi var tvungna att få lite bättre koll på försvarsspelet för att de lyckades i början på andra och spela ur vår press lite för lätt och komma in lite för långt på vår planhalva. Så direktiven var väl att komma in och försöka styra upp det lite, att vi vred över mer mot ett... Ja, till en början med skulle vi försöka hålla lite och locka ut dem på deras högerkant. När inte det riktigt funkade, vi inte riktigt fick den bett i den pressen vi ville där, så snurrade vi om lite och spelade lite mer åt ett 4-3-3 håll och då tyckte jag att vi fick bättre kontroll igen och det kändes som att ja, det var en tidsfråga innan vi skulle göra mål. Så, men jag tror att hade matchen varit 10 minuter längre så hade vi nog gått härifrån med en seger. Vi kändes ganska heta på fasta situationer, framförallt hörner. Sivert hade två riktigt fina avslut på mål. Är det någonting vi har tränat på? Ja, varje vecka tränar vi väl på det och går igenom teoretiskt hur vi ska skapa ytor för varandra, var bollarna från hörnorna ska sitta någonstans. Är det någonting vi har blivit bättre på? Nej, men jag tycker vi har varit ganska bra hela året. Förra matchen borta mot Sirius gjorde ju Stian mål på hörna. Så att kanske passar bra mot Sirius också. Gott. Sen, vi har ju efter den här matchen 1-1 givetvis. 3 raka segrar. Vi är inne i en ganska härlig period. Vad säger laget? Ja, nej, såklart vi har kommit från 3 segrar, men vi hade jättegärna velat ha haft en 4:e också. Förstår det. Tack så mycket.